klassen, jättesnyggt. Även i mediumklassen kommer vi ha en efteråkare. Anneli har vi sett innan, men då tävlar hon, nej det har hon inte alls förresten. Nu ljög jag. Men hon tävlar i alla fall i kuppen. Men detta är en hund som hon inte har kvalat med i kuppen. Men ska naturligtvis få testköra banan ändå. Den Shetland Sheepdog och han kallas Gizmo. Matte är då Anneli Hammarsson från Huddinge. Ja! Bra!